Finns det några finska actionhjältar? Finns det några svenska män? Så kan man också säga. Nu är det orättvist. Nej, det är jag inte. Jo. Nej, jag är inte alls det. Kolla på dig, du är alltid glad. Det är inte särskilt manligt att vara glad. Vilket jävla skitsnack. Oj, du kan ju bli lite manligare. Inte särskilt mycket, men lite. Bra, Musse. Yippee Ki-Yay, motherfucker. Premiär 20 maj på sexan.